hur har ni tänkt kring sportlovsfirarna? Ja, vi har haft, eller vi, det är ju fjälldestinationerna som har gjort gedigna förberedelser för att se till att det ska kunna vara många personer i fjällvärlden utan att man behöver att trängas. Om det fungerar är ju upp till var och en såklart. Man har ett eget ansvar att se till att man inte går i butiker mer än man måste och att man inte tar med sig hela familjen när man handlar det man behöver. Och att man ser till att umgås med sitt resesällskap och ingen annan. Är det inte ett väldigt stort ansvar att lägga på den enskilda individen med att hålla alla de här restriktionerna och rekommendationerna när man är i ett sånt här sammanhang? Det är ju den vägen som vårt land har tagit, att se till att medborgarna själva ska vara delaktiga och som i små och stora beslut i vardagen hela tiden förstå vad jag kan göra för att minska risken att bidra till smittspridning. Men man får inte gå på badhus, man får inte gå på bio, man får inte gå på teater, man får inte gå på idrottsevenemang. Och vad är då, alltså jag har svårt att liksom förstå skillnaden där. Att flera kommunala inrättningar är stängda, det kommer sig ju utifrån regeringsdirektiv. Det finns inga regeringsdirektiv för att stänga skidorter.